På onsdagskvällen spelar Segeltorps A-lag höstsäsongens sista match i Hockeyettan. Arlanda står för motståndet i Pinnbackshallen och Torpets assisterande tränare Jesper Eriksen ser fram emot en sista kraftmätning innan juluppehållet. Nej, men det är som vilken match som helst, ska jag säga. En viktig match för både oss och Arlanda. De har ju hugg på en allättan plats här, och vi spelar ju för att få kanske spela ner Arlanda till en fortsättningsserie, och framförallt för oss själva där vi vill fortsätta bygga på det vi har påbörjat här, helt enkelt, och komma in med en bra känsla in i juluppehållet och påbörja juluppehållet med en bra känsla. Hur ser du på säsongen så här långt? Men det är lite blandad kompott, skulle jag säga. Jag tycker vi började väldigt inspirerat och pickt, tycker jag. Sen hade vi en liten dipp i mitten, skulle jag säga. Vi har ett ganska ungt lag, så jag känner att det kom ganska naturligt där efter en ganska bra start med vinst mot Huddinge bland annat. Sen tycker jag vi tappade mycket matcher där vi hade ledningen i slutet på matcherna, men vi lyckades slarva bort dem i slutskedet. Sen vad det beror på, det vet jag inte riktigt, om vi kanske är lite otränade eller vad, lite orutinerat lag eller sådär. Men jag tycker att vi har hittat ett lite bättre grundspel nu här, som vi har att bygga på lite efter jul här. Det var en rejäl utmaning för er tränare med tanke på hur många nya spelare det ändå är i truppen om man jämför med förra säsongen. Ja, absolut. Nej, men jag och Jocke fick ju värva ihop ett i stort sett ett helt nytt lag här tillsammans med Jörgen, sportchefen. Då, så att, det har varit en utmaning, men framförallt så har det varit en rolig resa hittills. Så jag tror att vi kan göra något bra här efter jul. Jag tycker vi har fått upp en ganska bra grupp där grabbarna verkar trivas ihop. Det känns ju också som att ni har haft lite motflyt, att ni egentligen borde ha haft mer poäng från många av matcherna. Ja, absolut. Det kan man ju se från två sidor. Jag tycker också det som du säger, att vi skulle kunna ta med oss lite mer poäng från matcherna, men samtidigt så har vi satt oss själva i den situationen där vi är idag, och vi har inte fått med oss de poängen vi har velat, utan jag var lite inne på det tidigare här med orutinen kanske, och kanske lite halvdåligt tränade slut på matcher som gjort att vi inte riktigt kan stänga till matcherna. Sen tror jag att det suttit så lite i huvudet också här i slutet, men det är ingenting vi riktigt tänker på, utan vi kör på vårt racer. Kommer ni ta lite ledigt sen över jul för att liksom ladda batterierna? Ja, precis. Vi kommer ta några juldagar här, så jag tror att det kommer bli skönt för grabbarna att komma från hockeyn framförallt och tänka på något annat än hockey. Det brukar kunna vara ganska nyttigt att komma från hallen och umgås lite med familj och vänner och samla energi och vara helt redo för vad som komma skall efter jul. Du är ju också ny som tränare. Hur tycker du att det har varit i stort i hela säsongen? Jätteutmaning, men framförallt otroligt kul. Jag har lärt mig mycket under resans gång, och framförallt av Jocke som är headcoach. Jag lär mig varje dag av grabbarna här också. Jag försöker bidra med den lilla hockeykunskap jag har tagit med mig från min karriär och de tränare jag har haft och även som spelare. Så det är först nu kanske man märker att man har lite hockeykunskap ändå, som man kan försöka bidra med till de här grabbarna som är lite yngre än mig. Det har varit enbart roligt, tycker jag. Verkligen kul att se deras utveckling och se dem kunna ta in saker liksom, och verkligen utveckla sig allt efter tiden går här. Så det är otroligt kul, och väldigt laddad inför säsongsavslutningen här.